Idag har vi med oss Alexis Kopilov från DBT. Välkommen! Kul att vara här! Du får gärna berätta lite om dig själv och din bakgrund för de som inte känner till dig. Ja, nej men Alexis heter jag. Jag är vd och en av grundarna för DBT. Och DBT grundades med ambitionen om att stötta fler små och medelstora företag med den finansiering de behöver förtjäna. Vi tror på liksom långfristig finansiering som möjliggör investeringar för omställning, digitalisering, expansion geografiskt, antingen mot nya teknologier eller nya geografier. Och vi tror på kombinationen av datadrivna insikter, digital effektivitet och mänskliga relationer. Just det. Och en av anledningarna till att vi är här idag är ju för att ni har inlett ett samarbete med Europeiska investeringsfonden. Skulle du vilja berätta lite mer om vad det betyder? Och... Exakt. Nej men superkul. Det här är ju då ett samarbete och egentligen fördjupat och förlängt samarbete med Europeiska investeringsfonden. Det här är fjärde avtalet som vi skriver på med dem, så vi är superglada för det här förnyande förtroendet. Och kort det innebär det att det är garantiprogram som hjälper oss att kunna på ett enklare sätt stötta bolag som har ett tydligt fokus mot liksom hållbar omställning eller liksom en acceleration och en nisch mot digitalisering och innovation, där Europeiska investeringsfonden kan gå in och ställa ut olika garantier för att kunna möjliggöra utlåningar mot de här bolagen i framkant. Vad kan det vara för olika garantier då? Ja, men garantien är egentligen att det blir som en del av säkerheten. Så att har man då svår, om man är i tidig skede, det är kanske lite mer risk så att säga, i projektet, eller kanske inte finns så mycket säkerhet, då går de in och garanterar delar av lånebeloppet. Det vill säga att om det mot förmodan inte alls går som vi sa, då är de med där och hjälper till. Yes, och ni har ju hållit på med det här länge och med företagsfinansiering. Kan du förklara lite liksom, de grundläggande principerna för vad man behöver känna till med, när det kommer till liksom, företagsfinansiering i helhet? Exakt, nej men så här, man backar två steg. Vi i Sverige är ju fantastiskt duktiga när det gäller riskkapital. Tittar man just Europeiska investeringsfonden gör ju en rapport varje år där man tittar på tillgången till kapital och just företagsfinansiering i de olika länderna i Europa. Där vi ser att i Sverige är vi klart bäst på riskkapital. Det vill säga att någon investerar pengar där emot att de får aktier i det här. Men när det gäller just lånefinansiering så är vi inte ens topp 10. Alltså vi rankar väldigt dåligt. Och jag tycker att det här är en väldigt fin finansieringsform eftersom det möjliggör att mig som entreprenör att behålla en stor del av ägandet och kunna växla upp min affär utan att ge bort ägande. Och det man ska väl tänka på just i de grundläggande principerna kring företagsfinansiering och företagslån för vår sida är ju, tänker jag väldigt mycket, vad är syftet med pengarna och vad är avkastningen på den investering du ska göra? Och så får du då ställa med, liksom, vad kostar det kapitalet? Vad är det för typ av kapital jag behöver? Är det för att jag behöver köpa massa lager för att jag har liksom en e-handel och behöver bygga upp det? Eller behöver jag investera i ny maskin? Eller uppdatera maskinparken för att liksom, regelefterlevnad har blivit tuffare krav, kanske miljö och allting sådär. Ja, men då är det mer längre finansiering, så att man måste liksom utgå väldigt mycket från vad jag behöver pengarna till. Och sen, det som är intressant om företagslån, så finns det många olika kategorier som passar olika bra beroende på vad du behöver pengarna till. Och vad är liksom de stora skillnaderna med att ta ett företagslån till skillnad från om man har någon som investerar, eller vad är det man behöver tänka på specifikt om man vill ta ett företagslån? Nej, men jag tror att det är flera grejer man ska tänka på. Den ena är på något sätt att du får in pengar där du ger bort ägande. Det är kostnaden, så att säga. Aktiepriset är ganska dyrt kapital. Det andra, lån, enkelt. Du får ett lån, det vill säga att du betalar en ränta. Så det är kostnaden för pengarna och de pengarna ska tillbaka. Det är väl egentligen. Och sen kan man då fundera på vilken fas ska man ha de här pengarna. Oftast när du är ett väldigt nystartat företag, då är risken ganska hög och då vill någon som stoppar in pengar vara med på potentiell uppsida. För att någon som går in med riskkapital eller när man tar in eget kapital tittar ju framförallt på hur bra kan det här bli. Alltså man tittar på uppsidan, man ska dela uppsidan. Medan en kreditgivare
ska jag säga, det är inte så att man struntar i hur bra det här kan bli, men de tänker mer hur bra måste det här minst bli för att kreditgivaren ska få tillbaka sina pengar. För att någon som lånar ut pengar har ju begränsad uppsida. Det de får tillbaka av pengarna är ju räntan. That's it. Och om det blir liksom 10x, 20x eller 2x spelar ingen roll. Och det tror jag är någonting man ska ha med sig i ansatsen när man söker pengar. För det är egentligen två olika stories, det är två olika metrics eller grupper av metrics som du ska visa. Så liksom, är man ute och jagar riskkapital, då ska man prata väldigt mycket om liksom framtiden, hur bra kan det här bli, vad händer, och kanske inte så mycket om nedsideskydd. Söker man finansiering för lån, då tror jag fortfarande man ska ju självklart prata om vad är syftet, hur bra kan det här bli, men jag tror också man måste ha ansatsen att bara kunna visa, men vet du vad, det behöver inte ens bli 10x för att pengarna ska komma tillbaka. Det räcker med 2x. Att man har liksom lite olika ingångsvärden som man ska ha med sig när man på något sätt pitchar eller liksom skapar sin egen story. Och också fundera själv på var är man själv i den resan och vad är det för typ av pengar man behöver. Mm. Och om man själv vill söka då, vad är liksom de viktiga punkterna att ha med? För när vi har pratat om det här tidigare med andra så säger de att det... alla har inte riktigt koll på hur man gör en bra liksom ansökan för att ha stor chans att bli beviljad ett företagslån. Ja, nej, men så här, jag tror att om man bara tar det från början, om man ens tänker på att skaffa pengar, ska man fundera som jag sa i början, vad är syftet med lånet? Vad är det jag behöver göra? Är det att jag behöver köpa en ny maskinpark? Är det jag behöver ta upp lagret, bygga upp lager? För det kommer påverka ganska mycket vilken typ av pengar du vill ha. Eller så här, vad är viktigt för dig? För till exempel har du att du ska köpa en maskin, enkelt. Då är det väldigt viktigt för dig att det är långa pengar, det är lång återbetalningstid. För att liksom en maskin kommer betala tillbaks över tid. Flexibiliteten. Har du kanske bygga lager, då är det mer korta pengar. Då ska det gå snabbt. Du kanske har en flexibilitet att hur kan jag komma åt pengar, betala tillbaks pengar. För det är som... intra-year-pengar som du använder. Gör du ett förvärv, då kanske just hävstången är viktig för dig. Hur mycket pengar måste jag gå in i förhållande till finansieringen som går in? Så att om man har med sig det, det är bara som ansatsen. För då kan man fundera på vad är viktigt för mig. För det är lätt att tänka ibland att ja, men ränta, ränta, ränta. Ja, ränta är viktigt för man ska betala vad som är skäligt för den risk man tar, och så här. Men man måste också få med sig alla andra delar. Vad är flexibiliteten? Vad är belopp? Och det ska man tänka på utifrån vad den egna syftet är. Och sen tänker jag att det som är viktigt är ju, och det är någonting som vi har försökt lösa väldigt mycket för kunder, är att alla långivare vill ju veta så mycket om businessen. Man vill ju förstå. Tyvärr, historiskt sett, är ju modellen nu att man som låntagare måste gå liksom med en bunt med papper och lämna över, och det är som väldigt omständig process. Vi har ju försökt underlätta den. Vi vill ju som alla andra ha maximalt med data, men vi har gjort den här datadelningsprocessen väldigt enkel. Alltså vi behöver bolagsnamn och identifiering på mobilbank i det, så kan vi hämta all den där datan automatiskt. Allt från liksom senaste siffrorna kopplat till som intra-year, inte bara gamla årsredovisningarna, men liksom, kan man sitta med mycket mer data, då kan man förstå businessen mer. Så vi försöker hjälpa till i den processen att det inte ska bli omständigt just när man söker. Men som småföretagare eller så är det ju också lite mer när man ska jämföra räntor till exempel. Så om man går till privatlån eller bolån så kan man liksom en googling bort så har man liksom exakt vad som är bäst och så där. Men det är lite klurigare kring företagslån. Hur ska man liksom, hur kan man jämföra företagslån? Ja, nej, men intressant fråga, för jag tror som du säger, man kommer oftast med ansatsen att man har ett bolån och där kan man jämföra, det är väldigt transparent. Man bara ska med sig det att ett bolån är ju en väldigt homogen produkt i den bemärkelsen att, som jag nämnde, löptid, återbetalning, belåningsgrad, alla de där grejerna är ganska standardiserade och då blir egentligen den enda variabeln är ju pris och då kan man titta på det. Medan alla som är företagare vet ju att företagen är unika, har unika situationer. Så det blir oftast en kombination av vad har jag kunnat ge för säkerheter, var är jag på riskskalan, hur mycket pengar behöver, vad är det för typ av pengar. Så det blir liksom svårt att jämföra. Och då ska jag bara komma tillbaka till det som jag sa i början, att det viktigaste här när man jämför är att komma tillbaka, vilken typ av pengar behöver jag och vad är därmed viktigast för mig.
självklart ska man betala en rimlig ränta. Och där tar jag som det bästa sättet att kolla runt är, jag brukar som bra exempel att prata med sina företagarkompisar. Att veta vad är skäligt, vad liksom på något sätt är rimligt för den här gränsen. Och sen tycker jag att man ska kräva av alla som man lånar pengar av att ha en väldigt tydlig prissättning. Tyvärr är det ju många, framförallt på små företag i segmentet. Vi lånar ut till bolag som har liksom tvåsiffrigt antal anställda. De omsätter 30-100 miljoner som är lite större. Men på de här lite mindre krediterna så blir det lätt att man kanske har en månadsränta. Så man fattar inte riktigt vad man betalar på helåret. Man kanske har en fast avgift. Men okej, men vad är den fasta avgiften? Så där tycker jag att man kan kräva en liksom mer tydlig transparens kring vad betalar man. Och sen får man då framförallt, tycker jag, superviktigt att tänka, vad betalar jag i förhållande till vad jag förväntar mig för avkastning på den här investeringen? Det vill säga att om jag köper in det här laget, kan jag snurra laget mycket snabbare, vad kan jag tjäna för pengar på det? Det är ju absolut fråga nummer ett. För att se, liksom, lönar det sig ens att låna de här pengarna till den här investeringen? Mm. Och sen har du gjort det, men då kan man se vad är det jag kan pusha på för att få ett bra erbjudande. Kan jag få bättre flexibilitet eller kan jag pressa priset? Så att jag tror liksom det är en utmaning, precis som du säger, att det är inte lika transparent, men det är också för att det är mycket mer, alla case är lite mer unika. Mm. Och det är ju någonting som vi slåss för i den här marknaden, att ha mycket mer konkurrens i marknaden. Tyvärr är det ju här en marknad som historiskt sett har dominerat ganska mycket av storbankerna, som dessutom nu liksom backar ganska mycket från små och medelstora företag. Och jag nämnde här i början i vår diskussion att vi var så duktiga på riskkapital i Sverige. Och det är ju drivet av att vi har så många olika fonder som finns. Det vill säga att det finns otroligt många alternativ. Konkurrens är bra. Konkurrens liksom håller alla spelare ambitiösa på tårna. Pressar har bästa kunderbjudandet. Så att ju bättre konkurrens vi kommer ha, desto mer liksom transparens kommer vi ha. Men mina tre snabba tips är: fundera på vad som är viktigt för dig i förhållande till syftet med lånet. Dubbelkolla din förväntade avkastning eller vad du tror du kommer tjäna på de här pengarna och ställ dig mot vad kostnaden för kapitalet blir. Och sen tre, underskatta inte värdet av att ringa 2-3 affärskompisar och ställa liksom kontrollfrågorna mot dem. De har oftast kanske gjort samma och kan ta lite referenser. Mm. Men finns det någon generell kalkyl man kan göra då för att räkna på om det är lönsamt, eller är det väldigt individuellt då? Nej, men jag tror egentligen, jag tror som det är ju individuellt i förhållande till typ av caset. Alltså på något sätt ta ett förvärv. Jag ska köpa någonting och då ska jag en del som är min egna insats och sen ska jag låna pengar. Då kan man ju fundera på att om jag får låna 50% av en finansiär, pengarna kostar så här mycket, men jag får låna 60-70% av en annan finansiär, men det är lite dyrare, så kommer det fortfarande vara mer värt för jag behöver stoppa in mindre pengar. Så det är en ganska enkel kalkyl. Eller så kan du fundera på att om jag kan köpa lager för ungefär 1 miljon och bygga upp det, hur snabbt kan jag snurra det där lagret och hur mycket är min bruttomarginal på det lagret? Och då kan man ganska snabbt göra en kalkyl på att okay, om jag snurrar det och tjänar liksom x antal tusen och så ställer jag typ vad kostar faktiskt det lånet för mig där, så brukar det vara ganska bra plus siffra på det. Och när det kommer till säkerheter då, i företagslån, kan du ge några exempel på dels kanske vad man kan ha som säkerhet och hur sådana säkerheter påverkar villkoren? Ja, nej men det så här säkerhetspaketet som man brukar prata om är ju företagsinteckningar, och företagsinteckningar är som en turordning på tillgångarna i det fall att ett bolag liksom går i konkurs. Det vill säga att man kan ha liksom, man är prioriterad 1, 2 eller 3 beroende på vad man ligger inom företagsinteckningen. Så det är egentligen man tar säkerhet i de värden som finns, skuldfordringar eller maskiner och så här. Sen kan det finnas moderbolagsgarantier, om det finns ett moderbolag som finns det. Finns det fasta tillgångar så kan du ta direkt pant i dem, antingen som maskin om det löser pantsättning, eller du kan ta en fastighet om det finns det. Sen pratar man ofta om personlig borgen. Så mitt mål är att liksom se till att den är beloppsbegränsad. Och där brukar jag tänka liksom att den
Precis, den viktiga frågan är att se till att den är beloppsbegränsad när man tar den. All right. Och du var inne lite på att vi kanske här kan vara bra på att ta in riskkapital och sånt, men ser du några nya trender inom företagsfinansiering som har poppat upp senaste åren? Nej, men just senaste år tycker jag just att vi ser mer och mer attraktivitet för just lånefinansiering, att man lånar. Alltså, dels har man sett att flyktigheten i riskkapitalet de senaste åren, och det är inte alla bolag som lämpar sig för riskkapital, lika mycket som ibland vissa bolag lämpar sig inte för lån. Men där tycker jag dels har liksom, senaste tiden har ju folk, givet det makroklimat man har varit i, har liksom tajtat till sina bolag, man har varit liksom varit igenom alla processer, man har letat lönsamhet. Det har ju indirekt gjort att alla bolag är ju mer belåningsbara i den bemärkelsen. Att har du bättre lönsamhet kan du också låna mer. Och då ser man också en attraktivitet i det. Så vi ser definitivt en trend mot att folk är mer positiva till företagslån som en finansieringskälla för att finansiera tillväxt, innovation eller utveckling av bolag. Mm. Och finns det några specifika råd om man är liksom i uppstartsfasen som startups eller småföretag om hur man ska tänka kring företagsfinansiering? Mm. Ja, men då tror jag man ska titta, och det finns flera olika varianter på den, men det är på något sätt finansieringskurvan. Man brukar säga att i början av fasen när man startar ett bolag så är det också liksom family and friends som hjälper till att finansiera den här, för det är liksom ganska hög risk, det är ett projekt att köra. Och sen så fort du har fått lite order, då liksom proof of concept, ja, men då kan man gå på liksom lånefinansiering beroende på vad det är. Är det liksom en konsultbusiness som har kassaflöden direkt, ja, men då kanske det inte behöver lånefinansiering. Är det väl liksom mer av ett innovationsprojekt, ja, men då finns det andra typer av finansieringskällor. Det finns ju Almi, sen har du också många så här statliga liksom bidrag som är väldigt drivna på det. Och sen har du liksom mer och mer som på något sätt revenue, bevis att du ser kassaflöden eller liksom positiva liksom unit economics, ja, men då är det enklare att tänka liksom lånefinansiering för den delen, att kunna liksom växa in i den typen av finansiering. Mm. Vi skriver ju lite om factoring också, hur det kan vara ganska bra om man har långa kredittider och sina kunder till exempel. Mm. Men skulle du vilja berätta lite mer om factoring och hur det fungerar rent konkret? Mm. Precis, nej, men man kan säga att factoring är ett sätt att man belånar sina fakturor eller säljer fakturor, men oftast är det belånat. Så att egentligen på något sätt att säga att jag tar en faktura och så går jag till en kreditgivare och säger hej, jag vill gärna ha betalt idag. Och då säger kreditgivaren ja, det kan du få, men istället för att få 100 kronor så får du 95 kronor idag. Så att man liksom ger en rabatt på det. Det blir ju ganska dyrt på det, för tänker man liksom, det är ju 5% på 30 dagar, så en effektiv ränta på det är ganska hög. Det är inte 5% per år, utan det är närmare liksom 50% plus på det. Sen är de flesta factoringlösningar kanske på att du får betalt 98 på hundringen. Så att man gör. Och det man ska fundera på med factoring, som oftast är en omständig process, därför har vi erbjuder någonting som heter likviditetslånet, som är liksom ett tydligt och attraktivt alternativ till factoring, som just ska hjälpa till när man har likviditetsutmaningar. Som säger, det är många där vi ser bolag som växer. Man går från att ha liksom små kunder till stora kunder. Stora kunderna kommer direkt drämma till dig med 90 dagars betaltid. Och det kommer dra på ditt rörelsekapital. Så där försöker vi vara med och hjälpa till med likviditetslånet. Och anledningen till att vi gillar lån mer än factoring är att factoring oftast kan vara lite komplicerat. För dels ska du liksom hantera varje faktura. Ibland behövs liksom leverantörsgodkännande. Så du behöver störa relationen mellan din kund. Här plötsligt ska det in en tredje part som är finansierad. Det är inte alltid det är uppskattat. Och det blir en ganska dyr finansieringsform. För oftast är liksom kostnaden för factoring kanske 2-3% i månaden. Och som sagt, det är ju som 24% plus i effektiv ränta, så kan man då låna för mindre men ha samma effekt, det vill säga överbrygga de här gapen, så är det otroligt mycket bättre. Plus att många gånger så är det man ska fundera på med factoring som är viktigt att komma ihåg, det är det som heter regress eller inte regress. Det vill säga att har jag sålt den här fakturan och verkligen avhängt med risken, för ofta säger så här, jag vill ju ha betalt nu istället för att vänta sen.
Men om det finns regress, då kan faktiskt den som du har sålt den här fakturan komma tillbaka till dig och kräva dig på pengar om den här kunden inte har betalat. Så då sitter du ju kvar med kreditrisken. Så jag tror man ska ta med sig det ordentligt. Är det liksom på något sätt en true sale av den här fakturan? Och så får det vara prissättning därefter. Så factoring har sina fördelar. Vi vill ju slåss för liksom likviditetslån som är mycket mer flexibel lösning för att hantera just likviditetsutmaningen. Och baserat på liksom din erfarenhet och sådär, vilka är liksom de mest avgörande faktorerna för att lyckas som företagare? Fokus, underskattad råvara, alltså liksom se till att bli bäst i världen på en grej, fokusera, gör den, incremental change kommer göra, och när man gör det så kommer du också hitta grejer som du kan utveckla businessen kring. Men bli superbra på en grej så kommer både marknaden, trender men också kunderna styra dig i riktningar i utvecklingen, så häng med på det. Så här, ordning och reda, superviktigt i den bemärkelsen. Håll koll på liksom likviditeten, avtal. Det finns en styrka och en fördel i det för att du blir liksom, du minimerar risken. Plus ska man faktiskt veta att i försäljningen sen så brukar det finnas en premie för att är det ordning och reda på allting, då tycker folk att det är liksom ett mer välskött bolag. Så att man, det finns faktiskt värdeskapande att ha liksom ordning och reda på sina pärmar, i brist på annat uttryck. Och sen det absolut svåraste, men som är ju det viktigaste, är det, har du fokus ordning och reda. Sen är ju företag intressant organismer, för det är ju summan av ett antal personer som tror på en idé och bygger därmed. Så att teamet, lägga otroligt mycket tid på teamet. Alltså säkerställa att du har de bästa på varje post. Och man kan ju tycka så här, men det gör ingenting om jag har någon som är en 7 av 10 på ena posten. Nej, problemet är inte att den levererar 7 av 10. Risken är att dina andra 10 av 10 kommer kinka ur och jobba med någon som är 7 av 10. Så då tappar du dem istället. Och det är den stora utmaningen. Så jag skulle säga fokus, ordning och reda, se till att du har bästa teamet. All right, bra. Vi har faktiskt inte så många fler frågor till dig idag. Är det något som du vill avsluta med, några tips eller tankar? Nej, men tips och tankar är väl egentligen de tre snabba som vi brukar säga. Som företagslån som finansieringsform tycker vi är fantastisk. Jag vill liksom slå ett slag för att vår modell där vi tror på långfristiga pengar, vi gör ju lite större belopp, upp till 35 miljoner, där vi har en enkel datadelningsprocess. Vi gör liksom processen så smidig som möjligt för kund, där vi hämtar in all data. Så det tar inte, det är inte de här omständiga liksom, mössan i hand, lämna massa papper, process, det har vi tagit bort. Men vi är väldigt måna om att liksom lära känna våra kunder och liksom ha en bra relation med dem och växa med dem. 40% av våra kunder blir återkommande kunder, så vi har slagit slag för. Sen återigen på temat som vi började på, var liksom just EF-garantierna, att vi är som en möjlighet att hjälpa till bolag som står inför liksom en så här hållbar omställning eller ska investera liksom i banbrytande digitalisering eller innovation. Där kan vi vara liksom lite mer framåtlutade. Men också nämna att det är en del av vår business. Våra kunder är ju kunder i alla sektorer. Allt från liksom sågverk i Kalix till gurkbönder i söder till konsultbolag i Stockholm. Så att alla typer av små och medelstora företag som behöver någon form av finansiering, vare sig det är för att liksom förbättra verksamheten, för att växa snabbare, så finns vi där. Ja men grymt. Stort tack Alexis för att du kom hit och delade med dig av kunskap. Nej, men superhärligt att få vara med. Kul att snacka. Tack. Ha det gott. Hej då.